Jag tror väldigt starkt på det här med vattenkraft, att det är någonting som är bra för samhället och som är bra för miljön. Ja, Gullsby är ju då mina förfäders gård. Min farfar köpte ju den här gården 1916. Och det var ju Gullsby herrgård han köpte primärt. Och där ingick den kvarnen som vi ser i bakgrunden här nu då. Och det var ju en förhållandevis stor kvarn för den tidpunkten. Och hans mål med det köpet, det var ju att kunna få bygga ut, etablera det här med elproduktion. För vid den tiden fanns det ingenting i Brunskog, ingen elektrifiering överhuvudtaget, utan det var den första elgeneratorn han satte på plats som var försörjningen, den första etablerade försörjningen i Brunskog. Hur mycket producerar det här kraftverket idag? Idag producerar vi ungefär 600 000 kilowattimmar. En försörjning till ungefär 60-70 hushåll då, med normalårsproduktion då. Varför valde du att fortsätta med det här med vattenkraft? Jag är ju uppfödd med det här. Det var ju farfar som ju en gång då skapade det här, och min pappa, han satsade ju hela sin livstid i att förvalta det här och utvecklat, så att jag är ju uppväxt ända ifrån barnsben med detta här, och det är en naturlig del för mig. Jag tror väldigt starkt på det här med vattenkraft, att det är någonting som är bra för samhället och som är bra för miljön. Om vi utvecklar den till att vi tar de åtgärder som behövs för naturens fördelar, så är det en stor fördel för samhället. Och du har ju valt att skaffa ytterligare kraftverk uppströms. Ja, det ligger ju i den här drivkraften att jag vill syssla med det här. Jag vill ägna mig åt vattenkraft. Och den totala produktionen i de anläggningarna, hur stor är den? Ja, den uppgår i dagsläget till cirka 4 500 000 kilowattimmar. Eller 4,5 GWh som det också kallas då, va? Och det handlar ju om cirka 800 bostäder som vi då med de här tre kraftverken kan försörja. Med måttliga investeringar i varje station, tekniska förbättringar, styrsystem, liknande, fjärrstyrningar, så skulle vi kunna fördubbla den produktionen på befintlig anläggning och befintlig vattenföring utan att några egentliga förändringar skulle ske. Så skulle vi alltså kunna ta ut betydligt mycket mer. Men vad behövs för att det ska, för att en sån utveckling ska ske då? Ja, det är ju att vi känner att vi är accepterade utav samhället, att vi får finnas kvar, att vi kan investera de pengarna som behövs. Vad är det du planerar att göra här i Gullsby utöver det som redan finns idag? I och med att vi har nu ett omlöp byggt här vid Gullsby, så, och det mynnar med sitt vatten alldeles precis också vid dammfoten, så blir det inte riktigt optimal funktion på den här omlöpet. Och därför så vill jag och har nu sökt tillstånd för att få bygga ett nytt kraftverk med en ny placering vid dammen, det vill säga mitt på dammen, där då vattenvägen blir mer optimerad. Jag får bättre verkningsgrad på det tillgängliga vattnet, och framförallt att vattnet mynnar i direkt anslutning till fiskvägen. Det har ju varit en lång process också, en lång tillståndsprocess. Kan du berätta lite grann om den? Ja, det är många år vi har kämpat med att få till en bra lösning på det här med fiskväg. Det började redan 1998 med att länsstyrelsen väckte tanken på att en fiskväg skulle byggas. Man anlitar många konsulter och kom med förslag som inte alls var bra lösningar för dammsäkerhet och för den privata egendomen. Man valde att föra fram förslag som i princip skulle rasera boendemiljön för oss som föräldrahemmet som jag har där. För att till slut mynna i det anläggningsförslaget som är gjort nu då. Men det tog alltså ett antal år. Så 2009 så beslutade man om den omlöpet som är byggt nu då. Ja.
Det är många som är drabbade. Det finns ett antal anläggningar i Värmland som ju har fått möta länsstyrelsens hårda framfart vad det gäller föreläggningar och ifrågasättandet av anläggningens laglighet och tillkomst. Vi ska ju veta det att många av de anläggningarna, precis som här i Gullsby, så har de ju mycket gamla anor. Många har ju rötterna i 1700-talet och framförallt 1800-talet. Och de har ju tillkommit på de villkor och de förutsättningar som fanns vid dåtiden. Sen att samhället har förändrat sig och lagar och domstolar och förordningar har ändrat sig. Ja, visst har den det. Men de har ju tillkommit på de förutsättningar som fanns när de byggdes. De är inte lösningsorienterade. De som jag har upplevt att söker konflikt redan i första ögonblick. Och det vittnar ju många av mina kollegors drabbningar att man söker i första hand en konflikt och sen finns ingen dialog, finns ingen kommunikation med myndigheterna, utan de hänvisar bara till att de är en tillsynsmyndighet och ja, kan hända att det ska vara så, jag vet inte, men jag är fullständigt övertygad om att om vi kunde hitta en samarbetsform istället så skulle vi utan allt för stora insatser lätt kunna lösa de frågor som egentligen finns idag. Och det är ju det här med vandringsvägar och sånt. Så börjar vi med här i Gullsby, så skulle ju den vattenspegel som finns med hjälp av dammen här försvinna. Det skulle bara bli en liten smal bäckfåra. Och byborna här har ju uttryckt sin förtvivlan över att det skulle ske. Min boendemiljö, min familjs boendemiljö skulle ju raseras totalt. Jag tror inte ens jag kan vara kvar. Jag kan inte bo kvar i någonting som rivs bort. Utan det rycks ju undan. Så jag känner att jag får överge platsen och flytta någon annanstans. En av dina andra stationer finns ju uppströms här runt sjön Mangen. Vad skulle hända om den försvann? Ja, sannolikt är det ju så att man kommer att sänka sjön Mangens nivå med en, kanske en och en halv meter. Och helt plötsligt då, de vackra strandkanter som finns med båtbryggor och badplatser, de kommer att förflyttas kanske 100-200 meter längre ut. Man kommer att få dyga stränder och framförallt så den vackra vattenspegeln som ju många år har funnits, den försvinner ju. Om de här anläggningarna då rivs ut av miljöskäl, vem tar ansvar för de effekter som då kan uppstå? Ja, en bra fråga. Det tror jag ingen egentligen har tänkt igenom, utan i samband med utredningen av en damm så ställs ju egentligen det ansvaret på verksamhetsutövaren, den som alltså har bedrivit verksamheten. Man får ju ansöka om tillstånd att riva ut en damm och då får man ju också ta konsekvenserna av vad det innebär. Och det kan ju bli förödande stora kostnader, för man förstör ju kanske ytvattentäkter för kringboende och man förstör ju boendemiljöer och liknande, och det finns stora risker att vi försätter människor i konkurs därför att de klarar inte av alla de här åtagandena.